Välkomna till Panasonic Monte på Nordbyggmässan. Här får du träffa våra experter inom värme och kyla, titta på produktnyheter och även lyssna på intressanta föreläsare. Vi visar även upp vår Formula E-bil i samarbete med Panasonic Jaguar Racing Team. Du kan även komma hit och ta en fika med oss, så hoppas vi ses!